Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag är det en dag där jag har spelat in mina årsfavoriter 2020. Och ni kommer aldrig förlåta mig om jag inte gör en video med saker som jag inte har gillat 2020. Jag vill göra en liten disclaimer innan jag börjar den här videon. Jag vet att jag inte behöver och att ni inte bryr er, men jag gillar inte att göra renodlade negativa videor. Det är inte min grej. Jag ska bli duktigare 2021 på att vara lite mer nyanserad och inte bara dela med mig av bra saker, men jag tycker att det är roligast. Så med det sagt så har jag liksom inte planerat för den här videon under hela året, vilket betyder att jag inte sparat saker som jag inte tycker om. Anledningen till varför jag har kvar de här grejerna i min kollektion är för att nu i helgen som kommer, det har redan varit tror jag när ni ser den här videon, så ska jag rensa ut hela min sminkkollektion, så den videon kommer. Och då tänker jag att jag plockar lite det här, så jag gjorde i ordning det här lite. Jag tror att jag har testat alla för första gången eller köpt dem eller det har släppts under 2020. Och jag ber om ursäkt om inte så i fallet, men det här är saker som jag har testat som jag inte tycker om. Jag kanske inte hatar allting, men jag tycker inte om dem i alla fall. Jag ska inte ursäkta mig någonting mer. Sorry om ni gillar något av de här grejerna. Det första jag vill prata om förresten innan jag visar en produkt är, jag testade hela Beauty Bays egna hudvård 2020. Jag gjorde ett långtest, jag ska försöka komma ihåg att länka videon här nedanför. Jag säger bara, oh lord! Det är den värsta hudvården jag någonsin har testat. Och alla de produkterna fick min vän Elina och mig, som ni har sett på kanalen tidigare. Och hon hatade dem också. Så det är den värsta hudvården jag någonsin har testat. Och jag hoppas inte att ni någonsin kommer göra det. Men nu hoppas vi in den här. Det första som jag har testat den här året som inte föll mig i smaken alls, och jag har försökt att gilla den, det är Milani's Screen Queen. Jag testade den i en testa nytt smink, om inte jag missminner mig med andra budgetprodukter. För det första är den inte speciellt budget. Färgerna är off, vi har pratat om det här med flera andra, och framförallt den ser sjuk ut på hur min hud. Och jag har, återigen, innan corona blev vad det blev, så var det en annan utav mina vänner som umgås med som har testat den här. Den var lika full på henne, trots att vi har väldigt olika hudtyper. Det står också att det är digital blue light filter. Finns det verkligen forskning nog som säger att det är ett filter i en foundation som hjälper mot blue light? Jag vet inte, jag tror att det bara är poo. Jag gör verkligen det. Det står också att den har en luminous natural skin finish. Det tycker inte jag att den har. Den är matt och ingenting annat. Den är inte speciellt long wear och den har ingen fin finish. Jag tycker också att den här korken gör att hela flaskan ser billig ut. Ni skulle ha gjort den svart eller någonting helt annat, för det här är värdelöst. Den är ful, ful, ful. Kommer inte att använda och ta med mig in i 2021. En primer som inte har passat mitt liking, och egentligen inte, jag är inte lika negativ åt den nu som jag var när jag testade den första gången. Det här är Niacinamide Soft Focus Primer ifrån Make the Make. När jag testade Make the Make först, jag tror att det var i slutet av alltså 2019 eller i början av 2020, så tyckte jag inte alls om den här. Det var en hel del saker från Make the Make som jag bara, ursäkta, vad är det här? Men jag fortsatte testa dem, jag testade dem med andra produkter etc. Jag tror bara inte riktigt att det är en line utav smink som är marknadsförd till mig som gillar mycket smink och det här lite mer artsy liksom. Utan jag tror att det är mer marknadsförd till människor som vill ha det enkelt och vårdande och trevligt på morgonen innan man ska till jobbet. Och nu generaliserar jag väldigt mycket, men jag tror att det är så marknadsföringen är tänkt. Men den här Niacinamide Soft Focus Primer, jag hatar den inte längre. Jag skulle vilja påstå att jag gjorde det då. Men det här är liksom en, nej, jag gillar inte den här, jag vet inte ens hur jag ska förklara den här. Jag vet att det är jättemånga som gillar den här. Men det står att man ska bli blurrad, alltså som en porfyllande primer, och smooth. Jag tycker bara att man blir klumpig, foundationen ligger inget fint över, den får min foundation att lyckra upp sig. Min hud, det finns ingenting med den här som jag tycker om. Första ingrediensen är dimethicone, som är silikon. Det är inget fel med det, det är inget farligt, det är ingenting sånt, utan men jag fixar oftast inte primer som har så hög dimethicone halt. Inte för att det är någonting fel, men det ligger helt enkelt inte fint på min hud. Och jag tror faktiskt att det är för att jag inte har speciellt mycket textur i min hud, utan jag har en väldigt jämn bas, eller jämn, ja, bas. Och då behöver jag liksom inte det blurna, så det ligger bara uppe på, det är inte någonting för mig. Och det är samma problematik med den här High Spreadability Fluid Primer ifrån The Ordinary. För det första kommer den upp helt såhär gooey och äcklig, men den kommer också ut bara som en silikon. Och jag vet inte ens
den här känns bara så jävla vidrig. Och det här ska ju mer vara som en skyddande primer, ni vet, om man är känslig och sådär, vill ha ett lager med silikon emellan sin bas och sina produkter, så att man inte blir, men du vet, när man är känslig. Men alltså, de här två, inte för mig. Det betyder ju inte att de är dåliga, jag vill verkligen ha det sagt, men alltså, de är inte för mig, alltså. They will not stay here. En annan typ av basprodukt som jag inte förstår. Det här är Björk and Berries Rescue Cream Intensive Skin Repair. Och det här är typ som en multifunktionell produkt som ska vara som en primer, kräm, skyddande. Ja, men en super så här intensive skin repair, liksom det. För det första så luktar den fruktansvärt. Och sen förstår jag inte, den gör liksom ingenting. Det säger att den ska göra jättemycket. Den ska hjälpa att lugna till exempel irriterad hud eller känslig hud. Den ska ge absolute comfort, leaving the skin calm and smooth, normal to dry and sensitive skin. Men den gör ingenting. Den återfuktar mig inte, den skyddar mig inte, den hjälper inte mot mina eksem. Den kanske inte gör någonting värre, men den gör ingenting bättre. Jag vill testa Björk & Berries parfym, men jag vill inte testa den här mer. It got to go in the trash. En annan sak som definitivt borde gå in the trash är Makeup Revolutions nya XX Revolution. Testade jag fullt på den här kanalen. Jag kommer länka den här nedanför. Jag tror att jag har minst en sak till här inne. Jag kan ta dem. Nej, jag har två saker till från denna launch som är extraordinary bad. Men det första är i alla fall deras H2 Glow primer. Och det här är alltså en primer som är, det här är ju väldigt inne just nu, du vet, gel och du vet, Kaja släppte och sån här allting. Men den är blå! Och den är glittrigt blå! Det gör mig vansinnigt provocerad. För man blir inte bara lite glittrig, om jag bara nu, det är inget att jag dunkar i mina fingrar här i. För det första så är den så jävla äcklig konsistens, det känns som vilken slime som helst. Men den här ska rakt i papperskorgen. Här lägger jag på lite nu då, inte jättemycket. Men alltså, jag blir blå och glittrig. Hela jag! Det är så här, okej, jag kan väl vara lite glittrig, men blå! Jag kan inte för livet. Du vet, jag blir upppumpad av såna här videor. Det är också varför jag inte ska göra negativa videor. Jag blir så jävla trött på sånt här, alltså. Värdelöst. Sämsta i den. Plus att den luktar typ kloak. Och konsistensen är hemsk. Och ja, pudret i den här är också totalt värdelöst. Sämsta HD-pudret ever. Jag vet inte om jag var hård nog i den videon, men vilken jävla, du vet, det bara kommer här i hela jävla skiten, du vet. Det här är, det ser ut som kokain, jag har aldrig sett kokain i verkligheten. Men det här är så jag tänker att kokain ser ut, och det är hemskt. I hate it. Och samma sak med concealern, jag har den i S, eller i CX1. Jag var tvungen att titta på den här videon faktiskt och se varför jag hatade den här så mycket. För jag har inte testat den så många gånger till, jag har testat den igen. Men den här ligger inget fint, luktar paint verkligen. Ingenting utav de här produkterna var alls en bra satsning, tycker jag, utav Revolution. Revolution har gjort helt OK grejer, de har gjort riktigt bra grejer, de har gjort riktigt dåliga grejer. Och hela, den här XX Revolution-serien som de har gjort, eller sister brandet, jag vet inte fan vad de håller på med. Vilken jävla sopa, de här kommer allihopa. I will throw it in the trash. Jag kommer ha allt det här kvar tills jag gör min rensa video, så att de som inte ser den här videon även får se vad jag har rensat ut. Men wow, that is bad my friends, really bad. Jag tror inte att jag behöver prata om Max Factor Color Expert Soft Touch Palette anymore. Jag har gjort rantsvideor på TikTok, jag har gjort rantvideor på min Instagram. Jag har berättat att jag hatar den, jag har skrivit det, jag har visat i den videon. Det här är den värsta ögonskuggsformulan i hela det här året. Jag har aldrig varit med om maken. Det ska vara som en soft touch kräm choppala. Och den här är så jävla, för jag förstår inte hur någon kan tycka om den här. Den är patchy, den är svår att jobba med, den är inte speciellt billig. I do not like it. Det är synd, Max Factor gör en hel del bra grejer. Det här är inte en utav dem. Det här är en utav de fucking hemskaste grejerna Max Factor någonsin har släppt. Och ja, om ni vill så finns det en video på den här på kanalen. Om det är någonting som ni undrar som jag glömmer att länka redan för vad jag tyckte, så tycker jag definitivt att ni ska då tycker jag definitivt att ni ska söka bara på produkterna. Om ni bara söker på YouTube Margareta Gräs och så exakt till exempel XX Revolution,
kokainet igen, då kommer de att poppa upp så att ni kan se dem. Behöver vi prata om skandalen som är Rebecca Stella? Eller behöver vi det? För er som inte såg den videon, produkten i sig kanske inte nödvändigtvis jättedålig. Den är dålig, det var ingenting som liksom, wow, så bra, jag köpte de här innan. Men uttalandena som, jag menar inte att bojkotta hela märken för inga anledningar alls. Men det här i kombination med att produkten är rätt dålig och extremt overpriced gör att jag liksom spyr. Rebecca Stella uttalade sig sjukt rasistiskt på sina sociala medier och hanterar inte den kritiken bra när folk säger att hon är rasist liksom. I efterhand så har har de gjort någon typ av taskforce, det ska bli bättre och vi ska ta fram mörkare lalala. Men det där sitter funtat till folk. Om någon öppet på sina sociala medier med flera hundratusen följare sitter och säger bara svarta människor sminkas inte, de köper inte lika mycket smink lalala, när all statistik säger annorlunda, det är rasism liksom. Det spelar ingen roll vad någon annan säger och ni får tycka att jag överreagerar hur mycket ni vill, men det är viktigt hörni. Det är skillnad på att vara inte inkluderande och aktivt exkluderande. Det är en jävla skillnad. Jag förstår att det är dyrt att producera massor utav färger, speciellt när man är ett nytt märke. Det kan jag säga. Men det här är liksom bara katastrof. Jag kan inte säga någonting annat. Så Rebecca Stella, in the trash. Eller kanske någon av mina kompisar vill ha den, för jag har ju bara använt dem två gånger. Så ja. Vad har vi mer här idag? Katastrofen som vi kallar vi ska se här. Katastrofen som vi kallar Base of Sweden. Det här måste vara den värsta foundationen som jag har testat i år. Och det är också relativt nyligen. Det här är Waterproof Full Coverage Foundation från Base of Sweden. Men när jag hade gjort den videon, då skrev Base of Sweden och bara nej, du har fått den gamla formulan. Och de har skickat den nya formulan till mig. Det här är både deras primer då och deras foundation som jag inte har testat än. Så jag ville egentligen inte ha med den här, för jag ville inte såga den när det faktiskt är någonting som de har ändrat på redan. Men så här ser alltså den nya ut. För det första, älskar förpackningen på den här. Så himla mycket slikare och mycket mer lyxig. Och den här har fått faktiskt jättebra betyg. Det hade ju originalet i och för sig också fått, men ja, den här ska vi definitivt testa. Vill ni ha en hel video? Vill ni, vad fan, jävla lapp som gör att produkten inte trycker in i förpackningen. Men jag har i alla fall fått den här hemskickad då utav Base of Sweden, men vi måste ju definitivt göra någonting åt det, för jag vill ju se om kritiken är befogad när det kommer till den här. Men det här var katastrof, vilken fruktansvärt dålig foundation. Så köp inte Base of Sweden i den här förpackningen oavsett. Jag kan inte tänka mig att den funkar för någon alltså. Någonting som var med i mina favoriter väldigt mycket i år är Beauty Act. De är med på flera kategorier, men de är också med här. Det här är Beauty Acts pressade puder, det här är Skin Hero Blur Powder. Funkar inte för mig. Ser inte hur det kan funka för någon, möjligtvis om man är väldigt, väldigt oljig. Den är pudrig samtidigt som den är lite för krämig, den är pigmenterad men blir fläckig. Jag har blått glitter överallt. Jag gillar inte den här, det finns ingenting, alltså jag pratar om det mer i den videon, men det här är ingenting för mig. Jag testade deras lösa puder i Beauty Act video nummer 2, mycket trevligare. Den här, inte så trevlig. Den lösa pudret kommer jag fortsätta använda, inte det pressade. Jag har testat den sån här putty highlighter ifrån Beauty Base egna märke. Och Beauty Base egna märke är ju en superfavorit hos mig, framförallt när det kommer till ögonskuggor. Men den här är inte så bra. För det första så tycker jag att den lyfter alla foundations som jag haft den på. Den är liksom bara fin på hud som inte har någonting. Sen blir den typ klumpig och väldigt fläckig. Och väldigt ojämn överlag. Jag tycker inte alls om den här. Jag har testat en del produkter som är i det här typen av format, alltså du vet mer en gel slash putty slash color or vill. Det här är den värsta formatet som jag någonsin har gjort i den här. Det betyder inte att den är helt värdelös, som sagt på en helt ren hud, typ så här, jag hade den lite i somras och så. Eller kanske inte i somras, men jo, i somras, men det kanske var i våras, kanske var i höstas, vet jag, ingen tidsuppfattning. Sista året är sista året, whatever. När jag mer hade bar hud, eller typ lite så här, då kunde jag komma undan med det, men inte annars. Så rekommenderar jag inte. Ögonskuggspaletter som inte har funkat är Dollface, eller det här är egentligen också igen, det här är lite antiklimaktiskt, för att
Den här är inte nödvändigtvis dålig, den här är faktiskt ganska fin. När jag testade den här, det här är för övrigt Sirens och Sequins. När jag testade den här så var jag egentligen inte missnöjd. Men jag får ingen användning av den överhuvudtaget, för det är bara skimriga. Och alla de här fyra till exempel och den här ser exakt likadana ut på ögonen. Så jag kan inte få någon dimension. Den här matchar inte ihop, den mörkaste matchar inte ihop med typ hälften av paletten. Så jag kan inte få någon liksom djup i det, och det är egentligen bara en skimrig, eller matt skugga. Det här är en flopp, plus att jag hatar, och då menar jag hatar förpackningen. Den känns billig trots att den inte är ett billigt märke. Och jag gillar den helt enkelt inte alls. Jag önskar att jag gillade den. Aj, satan. Jag slog i knät, tänkte jag säga, det gjorde jag inte. Armbågen. Men jag gillar inte den här alls i alla fall. Den förtjänar inte att vara med i mitt liv. Jag har tre saker kvar. Fenty Beauty's Pro Filter Foundation Puder tänkte jag säga. Setting Powder, jag har den i färgen Butter. När jag testade Fenty Beauty så vet jag att det här inte var min favorit. Jag har fortsatt att inte vara det. Jag ser torr ut, jag tycker inte om den. Eller jag tror inte, eller jag kommer inte ha den kvar. Jag tror inte att jag hatar den. Som jag gör till exempel med Beauty Act pudret, men jag gillar den inte heller. Det är inte värt det liksom, det finns så mycket bra puder i prisklassen. Och den här är helt enkelt inte värt det, jag älskar att jag bara köpte den i en liten förpackning. Sämsta concealern går ändå till ELF 16 Hour Camo Concealer. Holy shit. Nu slår jag concealer på hela magen. Det är så här direkt instant karma för att man inte tycker om saker. Holy shit, torr, svår att blända. Fläckig, ful, sa jag torr, och så är den väldigt torr också. Fruktansvärt, jag förstår inte hur det här är en favorit hos folk. Jag gör inte det. Det här är verkligen det värsta jag testat ifrån ELF någonsin, tror jag. Jag ser fram emot att slänga den i papperskorgen. Och det sista är ifrån Milk Makeup, och det här är deras Glimmer Glow Oil Lip och Cheek. Nu ska vi se om jag ens kan få upp den här. För det första så är förpackningen, nu är det här liten, men förpackningen är hemsk. Och sen vet jag inte vem som använder den här. Alltså jag ska dra ut här ganska mycket så att ni ser. Men det är en oljebaserad, den är inte pigmenterad nog att vara ett rouge, för den blir bara fläckig. Den är hemsk att ha på läpparna så här. Alltså den typ gör ont, för att det är som lite glitterkorn typ i den som bara åh, nej, jag tycker inte alls om den. Den är inte bekväm, den gör ingenting, den är ful. I don't like it. Jag har gillat jättemycket från Milk Makeup, deras highlighters, deras krämstick bronzer, deras primer, I love it, så mycket bra. Den här, not so much. I don't like it, I actually hate it. Så är det. Det här är alltså produkter som jag inte har gillat. Jag vet att ni gillar de här videorna, jag hoppas att ni gillade den här videon. Jag hoppas att ni inte hatar mig för att jag hatar det här. Alla de här produkterna kommer få lämna min kollektion. Det kommer ni att få se i min kommande rensa sminkvideo. Det kommer, hoppas att ni är taggade. Tack för att ni tittade på dagens video. Prenumerera jättegärna om du inte redan gör det. Och så syns vi i min nästa video.